Nej, stopp. Inga händer. För fan vad ni har ställt upp din monitor, för fan. Nej. Jag måste vara seriös. Jag måste vara seriös för en sekund. Om ni tillåter mig. Jävlar. Jag lovar, vi har spelat över nästan 50 gigs. Många gigs är det i alla fall. Det här är det bästa spelningen vi någonsin har haft som band under 5 år. Ingen snack om den saken. Ni är så jävla underbara. Vi har tyvärr bara en låt kvar att spela. Men efteråt vi har spelat, då kommer vara extremt coola och extremt tatuerade och extremt rödhåriga bandmamma. Vifta med händerna, Maria, så att titta där. Applåder för Maria, kom igen. Hon kommer stå vid en bil längre bak och säga t-shirts för dem som vill. Jag tror ändå om ni har sett några som har det. Det finns en helt gäng drös där bakom. 80 spänn kostar dem. Skippa nattmarka vid Söbo och köp en t-shirt istället. Mycket värde, jag lovar. Nästa vecka, då ska vi gå in i studion och spela in 5 låtar till. Det kommer vara det bästa ni någonsin har hört, jag lovar. Bättre än Lady Gaga. Då är det fan bra. Och då hoppas jag att ni alla kommer och lyssnar på oss med våra nya låtar. Så den här låten går ut till alla er som någonsin har varit på vårt gig, om det var för 5 år sedan, om det är idag eller imorgon. Spelar vi imorgon? Ja, nej. Nej, det gör vi inte. Okay. Ni som är här idag. Den här låten går ut till er. Ni vet exakt vad ni ska sjunga på oss. Because my heart, I can't believe it went so far, and now I'm stuck with this score.
Tack så jävla mycket för oss. Gå in på vår Spotify om ni vill. Fitt tävling jag tror. Vänta, jag har en grej till att ge ut. Simons telefonnummer. Vad vill ha den? Simons telefonnummer. Kom ihåg att köpa t-shirts av oss sen. Vi blir fett glada. Jag lovar, ni får en kram allihopa. Svettiga kramar. Ja, Björn, kom hit upp hit. Björn, hoppa upp. Det här är Björn allihopa. Och så här ser vår fina förstärning t-shirt ut. Vi säljer Björn för 25 spänn där borta sen om ni vill. Fett värde. Tack så mycket!